Grymt! Tack! Välkommen hit! Så kul att vara. Ja, det är jättekul att ha dig här. Och Underwater där, Titelspåret från EPen som kom då i höstas. Det stämmer. Och du har just kommit hem till Sverige igen, från en vända till Nashville, har förstått. Jajamän. Så du är lite halvgupp i skallen. Jag är gupp i skallen, som ni märker. Nej, det märker ni inte väl. Nej, det är väldigt skärmat. Precis den responsen var, jaha. Men lite gubbig är jag. Du har ägnat åt musikskapen där borta i alla fall. Det har jag gjort, skrivit massa låtar. Berätta. Lite. Jo, men varit där och skrivit. Både till mig själv och till andra artister. Och superkul. Varit och sett Memphis och mycket äventyr. Coolt. Jajamän. Nej, men alltså det här med att skriva till andra, det har ju blivit en mer och mer del av ditt arbete, så att säga. Visst. Du har ju din artistkarriär så, men låtskrivararbetet har blivit mer och mer av det. Så är det. Och vad jag fattade som det här med Nashville, det var lite connection med Keith Urban som gjorde att du fick tända till på det ordentligt. Ja, men det var en låt som jag släppte förra året som heter Love. Jag vet inte om ni har hört den. You give me la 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 la. Väldigt så här, en liten Valentine's-låt. Och den skickade min kära manager över till Nashville. Och då fick vi respons och han svarade i mejl att han älskade den låten. Coolt. Och då tänkte jag att då tar jag den till mig själv. Såklart. Så gjorde jag. Du är alldeles rätt. Du är alldeles underbart. Så. Men det här med Nashville, man tänker ju country. Country tänker man ju sådär. Så ni märker så jag är ju inte country. Nej, själv. Utan det som är det bästa med Nashville är kärleken för musik. Och då är det all musik. Det är inte bara country. De gör rock och pop och R&B och soul och allt möjligt. Och framförallt så är de, skulle jag säga, bland de vassaste i världen på att skriva texter. På engelska. Väldigt smarta, fyndiga. Och så jag kommer dit med produktion och melodi och så får de komplettera i text. Så blir det väldigt bra. Och så har du hängt med Jill på hennes veranda där i princip. Nej, inte verandan. Nej, inte på verandan. Det har vi inte gjort, men vi har hängt. Ja. Det har vi gjort och skrivit låtar. Har vi också gjort. Hon har inte den verandan på riktigt alltså. Jag vet inte vad jag vet. Va? Fast hon har säkert hon kanske har någonting. Jag vet inte. Men ni har ju jobbat ihop i alla fall. Det har vi gjort. Och senast förra veckan så testade vi Jill Johnsons nya singel som Robin har varit med och skrivit. Den vann låttestet. Ja, vad kul. Och det här är ett samarbete som jag vet ni båda är supertända på. Verkligen. Känns superspännande. Vad är det som gör att det funkar så bra mellan er? Alltså, för att vi möts musikaliskt liksom. Hon är så jävla bra, om jag får säga det själv. Och svära. Och jag blev jätteinspirerad av att jobba med henne. Och vi kommer från olika bakgrunder. Och då blir det lite spännande när vi skapar. Mm, så det har verkligen blivit några riktigt coola låtar. Så det ska bli kul att få ut dem och folk få höra. Och imorgon så är du med i Mellon som låtskrivare. Jajamän. Det är väl Omars låt, va? Det stämmer. Ja. Så den får ni rösta på! Och allt naturligtvis lindas in av en artistkarriär som bara fortsätter så. Ja. Vad händer framåt när det gäller den här delen? Ja, men den här delen så jag känner, det känns som att jag precis har börjat på nytt. Så att jag är så här, jag kommer bara ut och kötta helt enkelt. Jag älskar att komma ut och möta folk och spela, så att det är mitt största mål nu. Och att släppa mer musik, det kommer jag. Robert Stjernberg som ju jobbat mycket i studion och liksom letat sig fram de senaste åren och nu får vi höra liksom resultatet här. Absolut. Och nu ska du få göra låten Always, va? Yes. Varsågod. Robert.